En gång i ett annat liv gick jag på teaterskola. Och där sa de, expertisen sa, att jag hade ett lyriskt, eteriskt mimosa-komplex. Sen blev jag komedien. Det var innan du blev läkare. Man måste ha föresatser när man vaknar. Kan man inte bara vakna helt okontrollerat? Som en spasm. Sen blev jag komedien. Man måste förroa sig. Om du sätter på dig en röd näsa dödar jag dig. Det där är inte roligt. Nej, det är inte roligt. Clowner är clowner. Du är min syster. På den tiden jag hade en mamma hade hon ett barn. Jag var alltid min fars favorit. När hon dog blev hon min mor. Jag var alltid min fars favorit. Ja, jag hade ingen pappa. Pappor är för fosterbarn. Det finns många att akkordera ut. Skulle inte vi kunna bli ett fosterhotell? Ta emot någon. Menar du allvar? Skulle du orka med det? En stund. En stund skulle jag orka med det. En sprattlande stund trodde jag på dig. Nu har jag ingen att trösta. Var inte ledsen. Vi skulle säkert ändå inte bli godkända. Befinnas lämpliga. Nej, det är någonting olämpligt med oss.